Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Emil Salomonsson, det är match på torsdag igen. Om vi börjar med senaste matchen, du hade nyförvärvet framför dig, Lasse Wibe. Hur tycker du det fungerar? Det tycker jag stundtals bra, stundtals lite sämre. Det tar ju lite tid att skapa relationer mellan spelare och det ser man ibland. Men jag tycker det, för att vara första matchen och så kändes det bra. Och Lasse är en klok spelare och rätt lik mig i sitt spelsätt. Så jag tycker vi kombinerar bra några gånger, så det känns bra. Hur går dina tankar efter matchen senast, 0-0 hemma? Nej, det är klart det blir en besvikelse i och med att vi var en man mer så länge. Och vi hade en del chanser och borde pillat in en boll kanske. Men det går inte att ändra på det, så om man ser det så var det bra att vi höll nollan i alla fall. Så vi är vidare på alla vinster och alla krysset av 0-0 är vi direkt vidare på. Så kryss 2 är något vi får sikta på då. Om vi ser till matchen på torsdag här nu, hur ser du på möjligheterna? Det blir antagligen en liten annan matchbild. Trenchi måste ju försöka. Ja, nej, men det är som du säger. De har hemmaplan också och det är ett spelskickligt lag på hemmabana. Och de är väl antagligen kanske inte en man mindre i 80 minuter heller. Så att, det blir en tuffare match, tror jag. Men samtidigt så, om man ska säga, bollen är väl lite i deras händer. Och vi kan, man kan inte säga så, men vi kan ju nästan försvara oss och ligga på kontring. Men man måste ha ett eget spel och det blir en match med två ansikten, om man säger så. Om man jämför med första matchen då i Helsingborg när vi var en man mer och kontrollerar händelserna, och nu när vi åker ner dit till Slovakien och det kan bli en match där vi får liksom ligga lite mer på försvar och vara skickliga när vi har bollen och sätta dit våra chanser, för vi får inte 20 chanser som vi fick i Helsingborg. Nu är det andra kvalrundan till Europa League. Det kommer vara mellan 300-400 blåvita fans på läktaren i Slovakien. Hur tänker man kring det? Ja, det låter väldigt bra om det kommer 300-400 ner. Det som det var i Helsingborg, det var 4000 och det är hatten av. Det är extremt bra. Så det är som du säger, det är Slovakien. Det är ett land som inte är allt för olikt Sverige, tror jag. Det kan vara lättare att få ett slovakiskt lag där man har lite koll, och slovakiskt land, man har lite mer koll på maten och så, än att kanske åka till de mer okända delarna av Europa. Så det är bara att åka dit och blåsa på och hålla nollan och pilla in en boll, som jag sa, och får vi få en trevlig hemresa sen till Slovakien. Vi är de som åker dit och de framför TV får en trevlig kväll.